Där till Sveriges rikspolisstyrelse. Vad har ni? Ni har en styrelse. Ni har någon slags, har ni en, liksom en redovisningsföreningsverksamhet? Rikspolisens styrelse. Rikspolis, vad har ni för sammanfattande organisatoriskt organ för hela polissystemet i Sverige? Nu har ni flyttat polishögskolan till Södertörn där jag har bott då. I Huddinge har jag bott sen 2007 till 2020 och jobbat på Karolinska universitetssjukhuset i Huddinge och sen hela avancerade sjukvården i hemmet, och mina barn har gått i skolan och vuxit upp i Huddinge, och då har ni liksom flyttat polishögskolan till Södertörn mellan Flemingsberg och Visätra, mitt i smeten så att säga. Och Glömstavägen och mellan Tullinge och Huddinge. Och i sjukhuset. Vad har ni liksom rikspolisen då? Då sitter ni inne i, vid Kungsholmen typ. Eller hur? Jo, ni gör det. Vad har ni liksom för... Är ni som en förening i rikspolisens styrelse? Vilka styr? Vad heter du som sitter där och jobbar? Heter du Arne Gustafsson typ? Arne Gustafsson, har du någon koll på en som jobbar typ dygnet runt utomlands i ett annat EU-land? Och som har polisanmält då sedan 2020 och väntar liksom på brev, och den blir typ då bara för att den får brev från Sverige rånad på allt och väntar liksom på rättegången och ska ha liksom en irländsk cool medborgare som är, vi har varit i Sverige en gång och lyssnat på Coldplay. Jag jobbade 2 dagar i Solna. Och jag har liksom betalat skatt. Och mina barn är uppvuxna och alla borde veta liksom vad det är barnens betyg. Och jag har liksom med mig papper från Sverige med läkarintyg och pass för min breedy dragdoll. Och den mannen som äger det carteret där min katt är, skäms ihjäl liksom för Sverige. Han har någon väninna som han har hälsat på i Sverige. Och hans släktingar bor liksom i Belfast i Nordirland. Och han kommer från England. Men arbetar och har liksom min katts luxury kennel och kattery med massa kontakter i USA. Sitter ni liksom, vad heter om du heter så här Arne Gustafsson eller Allan Lallan. Sitter du liksom inte har koll på utlandssvenskar, de som har flyttat utomlands och internationellt erkända och har YouTube-kanal. Sitter du bara så här, det spelar ingen roll att den fettan, den jävla horan som är 49 år snart har polisanmält någonting och den behöver inte vara med på någon rättegång och sitter i ett annat land. Vad fan försvann Skype? Du kan ju lägga ner internet, du som styr Sveriges polis. Var försvann WhatsApp? Var försvann Meet, Google Meet? Vi kan ha ett möte. Du kan aldrig mer åka utomlands. Du kan ju sluta fira jul, du som ska ta hand om Sveriges polisiära kår. Och liksom ha något försvar. Det är säkert för att ni inte har något försvar om det blir krig. Kan ni gärna lägga ner? Vad ska du göra till? Ska du sitta där i god jul och gott nytt år? Kommer någon liten tomte till dig? Så jag är polis. Jag har en snopp. Jag har en snopp. Karin Götblad och alla ni som har skött. Vad snyggt ni skötte utredningen av Palmemordet då.
den mördaren är Lind. Åh, vad bra. Åh, god jul och gott nytt år 2024 efter covid. Och du som hade ansvar för rapporteringen under covid. Och politikerna sprang ut under covid och smittade allt och alla. Liksom börjar polisen med att jag verkar vara ståkad och min mobil väldigt seriöst. Som går direkt in till någon av era grupper inne på Kungsholmen. Och nu sitter jag och är nästan liksom mordhotad varje dag. Jag ligger ut på YouTube. Hej, nu är jag mordhotad så. Hej, nu är jag mordhotad så. Typ så ska nästa filma så här. Titta, den här mördar mig nu på film. Så ni ser så här. Titta. Och du som heter då Arne Hallahalla. Dalalala, eller kommer från något annat land. Du är rikspolis. Alltså i Sverige, ni fattar ju inte. Varför kan ni inte lägga ihop så här diarienummer 5-00001? Har du ingen mail? Har du Gmail? Har du någon egen internet? Det här är min första present till Jona Immanuel Videmåne, min vuxna son nu. Bli inte som du. Jag är inte som du. Bli inte som de här jävla poliserna. Och överheten och politikerna i Sverige. Bli inte som din bror, politikern Joel. Bli en magician, en häxkar och en som står på scen. För du kan jonglera med bollar. Bli en entertainer som James Dean och Marilyn Monroe. Och ta med dig i segertåget din bror, Liam Patterson, som fyller år den 1 december 2024. Och jo, det är på riktigt. Du är inte 30 år. I love you.